Sådär. Vi står på Forum Öppna Data ihop med SKL, ED-lektionen och Vinnova. Och vem står jag här med? Du pratar med Emil Cepilewski från Lantmäteriet. Och jobbar ni med öppna data idag? Alltså, vi har inga öppna data idag i bemärkelsen att gratis data. Men vi har ju en division som bara jobbar med vidareförädling av, eller vidare nyttjande av geodata. Mm. Vad är ditt intresse utav den här dagen? Alltså, den här utvecklingen är ju jätteviktig för oss att följa. Vi har ett uppdrag att öka användningen av geodata i samhället, och öppna data är ju, kan ju vara ett medel för det. Mm. Och vad ser ni, vad är behovet där då? Vad skulle ni behöva? Ja, vi måste ju ha hjälp av regeringen i en sån här fråga. Vi finansierar vår verksamhet genom avgifter, och det kan vi liksom inte bara frångå. Mm. Ser ni några allmänna trender på ert område? Hur menar du då? Ja, internationellt eller liksom andra myndigheter som är nära er? Ja, många diskuterar öppna data. Mm. Och sen finns det ju många andra viktiga trender runt det här som handlar om allas nya aktörer kring geodata. Google Maps, Apple Maps, även om just deras produkt kanske inte är så lyckad än. Så det kommer ju många substitut, som vi kallar det. Och vi måste ju hitta vår nisch som myndighet i relation till alla de här händelserna. Har ni hört något speciellt intressant idag? Ja, jag tycker det har varit väldigt intressant att höra att diskussionen är ganska het och många har många tankar. Mm. Men något revolutionerande intressant har jag inte hört. Jag var glad att man tog upp att affärsmodellsfrågan eller avgiftsfrågan faktiskt är uppe på agendan. Mm. Och passet kring juridik, var det någonting som berörde er speciellt eller? Jag är väldigt nyfiken på vad som kommer stå i vägledningen. Men annars är frågorna bekanta. Ja. Okej, tack för pratstunden.